Startbilen rullar, det är klart för start. Lopp 10, V75-6, dagens dubbel 1, V54, V31. LC Pettersson Broddas minne 2020, Paralympiatravet andra deltävlingen. Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabb från början, nummer 3 Stepping Spaceboy, 4 Norton Commander. Sedan är det 1 Lucifer Lane, 2 Island Life och 5 Lionel. Det är nummer 4 Norton Commander till ledningen. Före nummer 3 Stepping Spaceboy och 5 Lionel. Invändigt är 1 Lucifer Lane. I andra spår 2 Island Life. 4 Norton Commander i ledningen. Före nummer 3 Stepping Spaceboy. 500 meter än 10,1. Tredje häst är 1 Lucifer Lane. Första häst i andra spår 5 Lionel. Sedan är det 11 Give It Gas and Go som har 2 Island Life på utsidan. Därefter 12 Once For All Face och 9 Velvet Joe. I rygg där finns 10 Cyber Lane. Invändigt sedan 6 Portland i andra spår, 8 Takvondeo. Och så avslutar 7 Racing Mange. Nummer 4, Norton Commander. Längden före 3 Stepping Spaceboy. Tredje häst är 1 Lucifer Lane. På väg upp till första varvet på 1,11,1. I tredje spår då på väg fram nummer 9 Velvet Joe. Vi börjar sista varvet med 4 Norton Commander i ledning. Före 3 Stepping Spaceboy som nu har 9 Velvet Joe på utsidan. Sedan är det 1 Lucifer Lane, 5 Lionel, 11 Give It Gas and Go och 2 Island Life. I femte par invändigt 12 Once For All Face och 10 Cyber Lane på utsidan. Sedan är det 6 Portland och 8 Takvondeo och så avslutar 7 Racing Mange. Men det är 4 Norton Commander som mitt på sista bortre långsidan drar undan någon längd före 3 Stepping Spaceboy och 9 Velvet Joe. På gång i tredje spår då nummer 5 Lionel. 4 Norton Commander leder med 9 Velvet Joe på utsidan. Galopp för nummer 5 Lionel. In i sista kurvan så leder nummer 4 Norton Commander. Har på utsidan 9 Velvet Joe. Där bakom finns 3 Stepping Spaceboy, 2 Island Life och i tredje spår 10 Cyber Lane. 4 Norton Commander, 9 Velvet Joe. Hästarna kommer in på upploppet. Här kommer 10 Cyber Lane. Här kommer 8 Takvondeo. 9 Velvet Joe har greppet. Här kommer 10 Cyber Lane. Här kommer 8 Takvondeo. Längst ut 7 Racing Mange. 9 Velvet Joe leder. Här kommer 10 Cyber Lane upp på utsidan. 9 Velvet Joe eller nummer 10 Cyber Lane. Hårt i mål! Diskvalificerad nummer 3, Stepping Spaceboy,